The Jinx. Hallå, hallå! Jinx och välkomna till Fullcraft! Oh yeah, baby! Hallå, hallå! Hur har ni det? Hörrni, idag så tänkte jag att vi ska göra någonting. Jag ska snart förklara. Vi har en farm här uppe. Det kommer handla om farmarna. Men först, mina damer och herrar. Hur många drakägg har vi fått? Kan vi gissa det? Jag väntar 2 sekunder. 1, 2. Nej, ni hade fel. Vi har 394 drakägg. Men vad är det med min stol? Så, där. 394 drakägg. Men vi har 2776 stycken Dragon Breath. Det här är skitbra. Det är jättebra med så mycket drakägg. Frågan är, har vi... Vi har ström. Det känns som det är någon ström som bara skiter sig. Den här och den här... Det känns som den som åker direkt in här på de här. Den här har liksom ingenting. Så det känns så som någonstans... Vi ska bygga om det här förresten någon gång. Men det är lite provisoriskt nu. Vi har ett batteri här som går här under hela fadersjongen. Bort där. Hur är det med de här då? Vänta lite. Går vi ihop här då? Det gör vi. Men den... Inte där. Inte där. Inte där. Inte där. Kan det vara så att vi igen... Vet ni vad jag tror det är? Jag tror det är så där mycket vi genererar. Och det är så där mycket vi skickar ut. Vi skickar ut allting. Så den hinner inte repa sig. Så om vi gör så här. Vi ska göra ett litet test. Den där vill jag ju se om den genererar upp någonting. Så om vi tar bort den där till exempel. Hur ser den här ut nu då? Då får den 4760. Ja, det är bra. Då stämmer min teori. Och så sätter vi in den där. Och så dräneras de direkt, va? Ja, ni ser. De försvinner direkt. Så vi använder mer ström än vad vi gör av med. Så den där borde vi göra någonting med. Inte i detta avsnittet dock. Men i ett annat avsnitt. Nu ska vi se. Mikrofonen kommer där. Tack så mycket. Vad vi behöver göra idag. Det är att vi. För det första. Vi skulle kunna ta det här borta faktiskt. Det är här vi har den. Den. Vi. Vad är den helt? Så har vi en neutron collector. Men det är inte det vi ska göra utan. Vi ska ha lite snabel A. Det är någonting med den här. Jag vet inte vad det är. Ni ser. Nu kan jag inte skriva någonting med den. Så vi gör så här istället. Vi behöver göra en... Inte ens en neutron collector. Neutron compressor. En sån holy moly. Kan vi göra den här på något sätt? Vi behöver järn, vi behöver hoppers, vi behöver... behöver göra en sån här, i alla fall. Boop, en sådan. Sen tar vi en stack, vi behöver ha iron, vi tar en stack. Sen behöver vi ha hopper, 3 stycken, Vi tillverkar ett gäng såna där. Vad var det mer vi skulle ha? Jag kommer tusan inte ihåg. Redstone block och ett gäng såna där. Crystal. Matrix ingot. Crystal. Matrix. De här. Hur många såna kan vi göra? 5. Det är för att vi saknar dem där så vi kan göra
2 stack av dem. Och sen kan vi göra sådär 37 stycken. Räckte det 37? Det måste det gjort, va? Sen skulle vi ha redstone-block. Så, vi gör så. Då ska vi se. Ava någonting. Neutrum compressor, boom. Kan vi få dig? Så, tackar. Den här, om vi sätter den där, så har vi. Men jag vill att den ska gå in i den. Fick vi den? Vi gör så. Där. Till att börja med. Nu ska vi se, vad gör den här överhuvudtaget? Neutrum kompressor. Då har vi de här. Iron singularity. Så om vi lägger in en järn där. Iron. Vi tar en stack järn. Boom. Vad händer då? Ingenting. Neutronium. Finns det någon sån här bok i? Finns det någon bok här vi kan läsa? Nej. Ingen bok alls. Eller vill den ha järnblock? Oh. Oh. Den vill ha 3590 stycken järnblock. Det är ju typ jättemycket. Va? 3590 järnblock. Det är ju typ någonstans 32 000, va? Vad blir det? 32 310 kanske. Kan det bli det? Ja, det blir det. Som smackar in. Det är bara för en sån. Holy moly. Det här är ju helt sinnessjukt. Vet ni vad? Vi ska lösa det här problemet. Ganska enkelt, tror jag. För det första, vi behöver göra... Nu har vi den här groovet. Vi behöver göra sådana där. Sådana där. Boom. Sådär. Där. Sen så har vi Dragon. Och vi tar boom ut på dig. Sen har vi de här Growth Crystal. Och då behöver vi ha Growth Crystal. De här Compressed Bone Block, 29 stycken. Det är fine. Det är fine. Den. Hur är det med de här då? 6 stycken bara. Men det räcker. Så då kan vi då göra 7 såna. Och sen så ska vi ska göra de här. Och då har vi inte alls mycket. Så, då har vi dem. 7 stycken Growth Crystal. Oh yes. De här. De funkar i 9x9. Man kan ha dem 10 block, 10 upp och ner. Och man kan använda dem som vattensavar. Att jag gör 7 stycken är ingen aning. Då ska vi se. Vi behöver ha en farm station. För mycket iron har vi förresten. Vi kanske har tillräckligt. Ganska. Vet ni vad vi gör? Vi testar de här först. Vi gör så här. Så här gör vi. Vi har dem där. Iron. Vi skulle kunna göra så. Boom. Där har vi dem. Och sen gör vi ett
som ser ut så där, boom. Då borde vi ju faktiskt kunna crafta lite grejer här nu. Nu ska jag se. Molecular S. La in någonting här nu. Vi kan ju crafta dem. Där kan vi ta bort så länge. Där, quartz och redstone plockar vi bort. Varför gjorde vi det? Ingen aning. Nu ska vi se. Då borde vi kunna göra så här. Iron block. Iron block. Den. Boom. Men vi borde kunna crafta den där, va? View. Craftable. Craft. Hur många vill den ha? Den vill ha 3000, va? Ja, 3500. Så vi försöker crafta 3600 då. Den. 600. Next. Vi saknar 33000. Och det är just det här problemet som vi ska lösa. Som jag hade tänkt vi skulle lösa. Och det gör vi enklast genom en... Har vi en harvester då? Det har vi inte. Farm. Station. Det är den vi har gjort, ja. En sådan här skulle vi kunna crafta kanske. Vi saknar dem. Så. Där. Så. Vi skulle kunna göra en till. Sen är det slut. Sen har vi en Z-logic. Z-logic. Det kan vi crafta. Vi craftar upp 10 stycken. Vi har bara 5 missing. Z-logic 3 då. Missing 1. Z-logic 2. Perfekt. Och då borde den åka in här. In i den här. Och den craftar upp den. Den ska försvinna där. Boom. Och så kommer det. Det funkar så bra det där. Det funkar så bra. Z-logic. Vi hade en. Nu ska vi se. View. Där. Z-logic. Där. Boop. Farmstation. Så. Är det något mer vi behöver ha? Jo, vi behöver ha... och vad är de heter? Tappat namnet. Vi gjorde dem i början av avsnittet ju. Vet inte vad jag gör. Vi åker upp här. Då får jag namnet på dem i alla fall. Och det är de där. Infernium Essence. Infernium Essence. Så går vi vidare därifrån. Nej. Fertile. Kan vi göra fertilized dirt också? I see. Essence. Jag är dom. Infernium. De här. Och då behöver vi ha 100 av dem. Vi behöver ha lite dirt. Dirt. Kan jag få lite dirt? I den här. Inte där, men här. Dirt. Frågan är... Vi måste in med massor med göj här. Så, där. Boom, där ska vi ha. De kan vi lägga in. Så. Så där. Den ska vi in här borta. Men den ska vi den här. Vi borde ha en. Fick bort den. Vi borde ha en. Vad heter det? Frågan om att vi skulle kunna. Vi gör så här. Storage bus. Där. Boom. Så. Och sen tar vi bort det där. Så. Och sen gör vi en storage bus.
Här. Sätter vi den. Boom. Så. Vad har vi dig? Vad har vi där? Boom. Den där vill vi ha också. Så. Tackar. Boom. Nej, vänta. Nej, där. Oh, så. Nu är den insatt. Så då borde vi kunna få upp de där neutronerna. Kabelfasad. Den ska vi ha först. Boom. Kommer vi upp med den här? Nu. Jo. Då kommer du upp. Titta vad fint det blev. Det är precis så det här jag vill ha det. Så. Vitt och fint och vackert. Mm. Så är han. Då ska vi se. Nu gick ju de in där. För den här. Boom. Så. 25 gånger 4. Vi ska ha 4 stycken under varje block. 5 gånger 5 är 25. Minus 1 är 24. Gånger 4 är 90. Vad blir det? 96, va? Jag tror det. Jag tror vi kan göra så där. Mm-hmm. Oh, jäklar vad det blev. Men jag tänkte, den här är ju inom en chunk, va? Vad fan vi gjorde den. Så det här tänkte jag att vi ska sätta den här, va? Så vi tar den här, så. Sätter en sådan där. Så. Ni ser, det börjar redan hända grejer här. Vi behöver en ho. Har vi en ho? Ho. Inte ho. Ho. Där. Så. Det. Nej, vet ni vad? Jag ska gräva ner här. Så då behöver vi ha en liten spade. Vad har vi? Där. Shovel. Där. Så. Då ja. Och då ska vi gräva ner när det här är klart här. Oj då. Hoppsan, Kerstin. Så. När den här är klar nu så ska vi gräva ner 3 stycken. Nu är vi likadant där igen. Så. Nej. Nej. Sluta. Och jag tror att den här farmen kan producera ganska mycket. Så där gör vi. Den kan förvisso vara kvar där. 1, 2, 3. Och varför just 3 nedan? Jo, det är för att vi ska ha de här growth. Grejerna. 4 block under också. Och de ger dem en liten extra boost. Vilket gör att vi snabbt kan få. Så då har vi där uppe 1, 2, 3. Vi ska ner en nivå till. Ibland är de ganska lat för att få bort dirt, har jag märkt. I alla fall jag. Jag vet inte om ni är. Om ni använder spaden varenda gång. Men det gör jag långt ifrån alla gångerna. Har vi förresten en wand? Den kan vi ta, kanske. Så. Och sen kör vi så. Så här. Jag tror att det här kan få till tillsammans med den. Så. Och sen gör vi. Så. Där. Då har vi growth accelerationer. Jag har ingen aning hur snabbt det här kommer gå. Men. Jag tror på sommaren. Nej, men jag tror det kan gå rätt fort faktiskt. Så. Om vi nu planterar lite iron seeds här.
Vad har vi där? Där. Iron Seed. Det är de där. Hur snabbt växer ni upp nu? Mm-hmm. Då har vi den. Den här behöver ju ha en... Varför har vi den igång? Inte den, men den. Så. Nu är det fel håll. Häråt ska vi. Här. Vi lånar den här lite grann. Så. Ja, men det här kan nog gå hyfsat fort, va? Lägg in den där. Du behöver ha lite ström. Det kan vi enkelt ordna med. Vad har vi den? Vad har vi den? Grejen är att den här kanske börjar plantera saker utanför här nu. Men det hoppas jag inte. Där. Vi ska ha några sådana här nere. Jag tror jag ska ha. Vänta, vi skulle haft en dimensional transceiver. Så, den där ska vi ha. Så. Om vi sätter en sådan där. Och så sätter vi den här. Där. Och så tar vi bort den. Ni ser, de har redan vuxit upp faktiskt. Och så ska vi ha en liten konduit. Konduit. En sådan. Och sån. Så då ska vi se. Om vi sätter... ström där nu. Så. Oj, vad tog du vägen? Så, om vi... Den här... Den. Ström är detta, va? Jinx Rocket Receive. Då har vi ström. Och den där Extract. Och här Insert. Och nu börjar det hända grejer här. Så nu får vi de här grejerna. 21 stycken på några. Så. Men vi ska även ha en liten sån här. Så där. Och då ska vi gå in den där. Den här ska extrakta. Och här ska den inserta. Och då tar vi in på den här. Och den ska skicka till den. Oh yeah. Oh yes. Så ja. Now we're talking. Now we're talking. Det här tror jag är det snabba sättet att få järn. Vi skulle ju förvisso... Hur kan vi skicka det dit? Får vi lägga in bone meal? Nej, vi kan inte lägga in där. Dem. Men vi kan lägga in de här. Fertilize de här. Tror jag. Så vi lägger dem där. Nej, det går inte. Det går inte. Om vi gör bone meal då. Används dem? Det ser ut som det. Då skulle vi ha haft bone meal in i den här också. Och frågan är hur vi skickar det. Vi skulle kunna... Den skulle kunna receiva också. Bone meals. Hur ska vi göra det då? Hur ska vi göra det?
Hur gör vi det? Vi borde... Vi skulle kunna sätta upp en... har vi ett interface? Det har vi inte. Men vi har en... Fast då, vi använder ju upp Alvo sån då ju. Jag tror att den där räcker faktiskt. Om jag ska vara ärlig. Oj, vad är det som händer? Så. Men jag tycker den publicerar, eller publicerar, den skapar de ganska snabbt ändå. Men det kan ju vara för att den är där. Frågan är hur högt upp den här sträcker sig. Hur mycket den harvestar. För i så fall skulle vi ju kunna harvesta uppåt och neråt med den här. Jag har ingen aning faktiskt. Det man skulle kunna göra också, det är att man sätter en sån här till exempel. Och sen kör man 9x9 så. 9x9 så. Och sen har man 4 olika såna här. För jag kommer ju få bygga upp flera såna här farmar för att för att kunna liksom optimera det här. För det här växer ju snabbare än det här. Ska vi se om det händer någonting här borta nu. I den här. För jag tror de kommer hit, va? 54, 55. Ja, de kommer hit i den här. Och vi har stack limit på 416. Så det borde vi ju klara oss på. Den här är ingen ho. Låna den. Ni ser, den går ner fort där. Den går ner jättefort. Men det är bara så den hålls igång här med. För här är vi har Surtus, Nether Quartz. Vad är järnet då? Är det de här bakom? Surtus, Fluix Essence, Stone, Dirt. För de måste ju vara någonstans här. Nether Tropical Seeds, Nature Gold, Skeleton Surtus. För jag vet att det har vi Diamond Wither. Diamond, Blaze, Iron. Vi har en Iron här bara. Och den har ju... Så jag tror här har vi 24 stycken. Och de växer som aldrig förr liksom. Utan den här så växer de jättefort. Ni ser ju. Den där, alltså jag tror på den här. Jag tror på den här, hörni. Gillar ni avsnittet idag så tryck gärna en liten tumme upp. Glöm heller att kommentera. Prenumerera om ni inte redan gör det. Så ses vi i nästa avsnitt som kommer imorgon. I ett helt annat avsnitt. Ha det bra. Hej då!